det är ett jävla anamma projekt. Men också en vision. Men jag skulle aldrig använda ordet dröm. För mig är en dröm mer orealistisk. Drömmar kan se ut hur som helst. Gunhild är ju den som står för den här visionen. Jag tror inte att om jag kom hit, jag hade liksom inte blickat ut över älven och bara tänkt konsthall. Hela idén om att bygga en konsthall, den kommer ju inte från luften. Jag vet vad jag ger mig in i, för att det är ju inte den första konsthallen jag arbetar i eller bygger upp eller så. Min väldigt viktiga poäng med Konsthall Tornedalen är att Konsthall Tornedalen är ett svar på en orättvisa som väldigt många inte vet existerar. Nils Nilsson Skum, han får sin första penna när han är 9 år gammal. Han har inget papper, så han tecknar på sockertoppsomslag. Han går därifrån till att ställa ut på världsutställningen i Paris 1937. Okej, så var är hans stora retrospektiva utställning? Vem är det som gör den? De stora institutionerna i Stockholm gör den absolut inte. Och det är ju ingen här som verkar vara intresserad än. Kanske för att man inte kan. Man måste ju hinna äta också. Det här är min favoritplats. Här sitter jag varenda morgon. Dricker mitt kaffe. Men det här, den är ju fin. Skier. Det är Helena Mutanen. Det är en skidåkare som har gjort sig jävligt illa. Blivit bandagerad. Jag måste säga att Tornedalen betyder, det är verkligen någonting jag har i mitt hjärta. Hjärtat klappar extra när man hör meänkieli eller man ser Tornedalen på tv eller något sånt där. Då känns det verkligen hur kroppen rusar av glädje. Och nostalgi och längtan någonstans också. Så. När idén om Konsthall Tornedalen, det var den första idén jag fick. Jag köpte nämligen en skogsfastighet, Tornedalen, Vitsaniemi 9-7. Och det var för att jag ville ha ett eget boende här uppe. Det är så hela resan började. Allt har en historia. Det ser ju ut som ett hem. Och det är också för att man bor ju unikt i gamla hus i bygden. Och jag är väldigt rädd om den miljön. Det är ganska intressant. Hon heter Maria. Maria ställde ut i Skärets konsthall. Och jag blev så himla förtjust i den. Den heter Orange. Om vi skiljer det här från ett vanligt hem, där har man så mycket onödiga skitsaker. Jag rensar bort allt som stör mig. Ta bara grejer som du verkligen gillar. Det här är Åke Axelsson, stolarnas mästare. Och den väger ingenting, men den kommer faktiskt... Och det är också fint det här att kunna köpa befintliga hus. Det är också ett återbruk och ett hållbarhetstänk som genomsyrar både konsthallen, Art Hotel och så vidare. Konsthallen är ju också en, som en lada utslängd där mot älven. Så man hamnar mitt i byn, men ändå i en konst i så hög internationell klass. Man är med i ett globalt sammanhang. Så. Det är hon som är keramiker och hon sa att du gör inte en hare till. Och hon började göra egna och de heter Jag är inte den du tror att jag är. Jag tycker det är fint. Och de är verkligen konst, som vi pratade om att konst... Vet du inte vad det är, så är det konst. Ska vi ta långa vägen hit eller ska vi ta korta vägen hit? Min nu fru är från Kangos. Så när jag träffar henne så börjar vi ju naturligtvis åka till Kangos. Och där upptäcker jag liksom, den här delen av världen så att säga. Och blir begeistrad. Det finns ett sätt att leva som jag börjar beundra det. För i det läget så är jag chef för Bonniers konsthall i Stockholm, vilket är sådär stort prestigefyllt jobb. Och jag har doktorerat på en av världens finaste skolor i London som heter Goldsmiths University. Och i den vändan så träffar jag Gunhild. Theodor är erfaren curator.
jag gillar inte riktigt ordet, men han har skapat, producerat utställningar och har en fantastisk blick för konst. Och jag kände att här är den person som kan förverkliga nästa steg i min mission, om vi säger så. I den vändan, tåst att säga, så upptäcks att jag har ett hjärtfel. Så jag hamnar på hjärtintensiven på SÖS och får bo där i 2 veckor. Det var lite droppen så. Hade jag gått bort nu, hur hade jag liksom velat att mitt liv såg ut? Hur hade jag velat leva mitt liv liksom? Jag går muttra för mig själv. Så jag pratar med Gunhild och säger så här, men en sak som jag tror skulle hjälpa projektet är om jag blev chef för det liksom. Och jag flyttade upp och vi visade folk att nu händer det på riktigt liksom. Här är huvudingången, mitt i huset. Stor, härlig ingång. Här har du faciliteter, som man säger på finspråk. Just den här entrén handlar jättemycket om att det inte bara handlar om att det är för folk som är superinne i att titta på konst. Den öppnar sig mot de som kommer. Jag tänker att det är liksom ett fint sätt att möta en konsthall. Men än så länge är det ju bara jag i ett fält. Om man ska visa historiska verk, om man ska låna in historiska verk från till exempel Nationalmuseet eller Moderna museet eller Nordiska museet, då måste man ha vad som kallas ett klimatsystem och man måste ha skalskydd. Alltså ett, klimatsystemet ser till att verken inte tar skada i miljön där de visas. Så det är en luftfuktighet på mellan 45% och 50%. Just nu i den här regionen så finns det ingen institution som har det. Det låter trist och museologiskt, men vad det betyder är att de 5 Nils Nilsson skummålningarna som Nordiska museet har, eller den som Moderna har, eller de 3 teckningar som Nationalmuseet har, de kan inte visas här. Och det är samma med Helmer Oslund eller Reidar Särestyniemi eller Anna Boberg. Du har en hel rad konstnärliga praktiker som var här. Som skapade här. Som folk här inte har tillgång till. De förväntas tröska till Stockholm för att titta på de här verken. Även de som inte är intresserade av konst borde kunna hålla med om att det inte ens finns tillgängligt. Det är något fel med. Så som ett projekt som Konsthall Tornedalen behandlas är att det är något slags ovanligt projekt. Att det skulle vara någonting utanför det ordinära. Att det skulle finnas kulturella rum på de här platserna. Så det här är ju Vitsaniemis gamla bio. Det är rest någon gång vid 45. Och det är en fantastiskt intressant plats. Därför att här var ju ett rum för upplevelsen av kultur. Här var underhållning, här var en mängd olika typer av filmer. Här samlades man, här dansade man. Jag ska inte tro att det här var så här ett öde landskap utan kultur. Det finns enorma konstnärskap som har verkat här. Och det har funnits kulturella rum i vilket folk kan samlas. Det som Konsthall Tornedalen är inte det här flotta, snofsiga museet för de förmögna, utan det vi vill vara är ju vad det här rummet var på 60-talet. Gå hit! Vi ska bygga ett hus av en anledning, och anledningen är att vi ska visa den konsten som folk här förtjänar att se. Han är 1230 kvadratmeter och så är det butik och restaurang och allt det där, och så är det 400 kvadratmeter gallerier. Och sen så får samtidskonsten ta plats utanför. Det har vi ju redan lite börjat med. För samtidskonstnärer idag jobbar på ganska spännande sätt. Vi kan starta en väderstation dit samtidskonstnärer kommer och liksom jobbar med vädret. Jag kan visa, jag satte en pinne någonstans där den var. Alla gör det lite på olika sätt utifrån liksom deras förutsättningar. På Fogo Island har de liksom skapat en struktur med en sån här fungerande väderstation. Men det jag ville var ju att konstnärer skulle komma hit och typ bara ta in Vitsaniemis väder. Det här har kallats Lennarts hus och Lennart byggde huset. Vi lirar ju ganska bra för att jag kanske är lite mer sån här
skruv och bult liksom, när det gäller själva bygget. Och hon står ju fortfarande för den absolut väldigt grandiosa visionen som är fantastisk och värdefull och betydande. Man behöver inte vara förmögen. Jag är inte det. Men det beror på hur du använder dina pengar. Det mest slösaktiga med pengar, det är ju att inte använda dem till kulturellt ändamål. Det tycker jag, det är det mest, det är slöseri med pengar. Och fantasilöst till tusen. Både fantasilöst och... Ja, gisses.